men då är det vår glädje att få säga välkommen till vår sångstund idag. Och jag hoppas att ni alla som är med oss känner den här värmen och tacksamheten som vi har i våra hjärtan när vi får nå er på det här sättet. När vi inte kan mötas som vanligt fysiskt. Så då är vi ju så tacksamma att vi kan få mötas så här ändå. Och vi önskar er allt gott och vi önskar att det här ska bli en fin stund för oss allihop. Vi ska börja med att sjunga en kör som är så här. Fader, du gör det igen. Du lyfter mig upp med din starka hand. Du styrker mig alltid och ger mig nytt mod. Fader, du gör det igen. Och det är så bra att veta det och kunna påminna varandra om att vi tror på en Gud som kan göra det om och om igen. Han har omsorg om varenda en. Om vi bara vill komma till honom och tro på att han finns och bryr sig om oss. Men vi börjar med att sjunga den här kören tillsammans. Besvikna, Jesus, du kan lyfta upp dem också och ge dem ny kraft och nytt mod, Jesus. Tack Jesus att en helande kraft ska kunna gå rakt igenom dig. Det är dem, Jesus. Vi tackar dig, Jesus. I Jesu namn. Amen. Amen. Jag ska se om ni kan få fram en bild. Där har vi den. Temat för den här sångstunden, det handlar om omsorg, beskydd och vägledning. Och det tycker jag att det är tre bra kännetecken på den gode herden. Han har omsorg om oss, han vill beskydda oss och han vill ge oss vägledning
genom livet. Hur än vi har det, hur krångligt den kanske är, så kan han ge vägledning. Och vi ska sjunga många fina sånger, enkla vittnesbördssånger. Men först ska vi få lyssna till de första två bibelorden, just utifrån det här temat. Och Jan ska läsa det första bibelordet. Det är från psalm 95, vers 7. Ty han är vår Gud, och vi är folket i hans jord, fåren som står under hans vård. Jag ska be Per-Åke ta fram det bibelordet, och så får Jan läsa det en gång till. Ty han är vår Gud, och vi är folket i hans jord, fåren som står under hans vård. Just det. Och så ska Claes läsa det andra bibelordet. Ja, jag läste då från psalm 100, vers 3. Besinna att Herren är Gud. Han har gjort oss och inte vi själva. Vi är hans folk och får i hans jord. Precis, tack så mycket båda två. Det är ju så här att vi tillhör honom, för han har skapat oss. Men hur går det då till? Ja, nu ska vi sjunga en fin sång som heter Han fann mig. Och så var det ju faktiskt. Precis som du vet den här liknelsen som Jesus berättade om det bortsprungna fåret. Men herden gav sig inte. Han sökte och han sökte tills han fann. Och nu sjunger vi den här sången som just heter Han fann mig. För var livet fyllt av oro. Hjälp mig vara gråtristens. Men när jag mötte Jesus, och jag är ej densamme sen dess. Han fann
bibelord. Det första utav Barbro och sen ett utav Ann-Marie. Varsågod. Jag läser från psalm 28, 9 versen. Fräls ditt folk och välsigna din arvedel. Var deras herde och bär dem för evigt. Mm. Jesaja 63:9. I all deras nöd var ingen verklig nöd, till hans ansiktes ängel frälste dem. I sin kärlek och medömkan återlöste han dem. Han lyfte alltid upp dem och bar dem i forna dagar. Tack ska ni ha. Tänk att han inte bara fann oss, utan han lyfte oss upp och han bar oss enligt de här bibelorden. Tänk så stort, så fantastiskt. Det kanske ingen människa kan göra för oss. Det är ju inte lätt att ha någon som alltid finns kanske vid vår sida och kan förstå allting. Men han som är vår herde, han förstår oss. Och han vill lyfta oss upp och bära oss. Nu ska vi sjunga en fin gammal sång. Ut i mitt hjärta tonar sången. Allt sedan Jesus frälst min själ. Jag aldrig har ångrat, pris ske Gud, att jag trott på hans namn. Och så är det när man har funnit den gode herden. Han som har omsorg om oss, beskyddar oss och vill vägleda oss. Det ångrar man inte. Så nu sjunger den här sången. Jag tror att det är många som kan den och vill sjunga med oss också. Gud. Yeah.
gå med oss. Tänk att det är så. Och jämna den stig det ska gå. Så fantastiskt. Nu ska vi få höra ytterligare ett bibelord. Och det är Per-Åke som ska läsa det. Jag ska själv föra mina får i bet och låta den vila sig, säger Herren, Herren. De förlorade ska jag söka upp. De som gått vilse ska jag föra tillbaka. De sårade ska jag förbinda. Och de svaga ska jag stärka. Visst är det stort att kunna få berätta det här för alla människor. Att det finns någon som verkligen bryr sig. I en tid när människor tänker att det finns nog ingen som bryr sig om mig. Men det gör ändå. Han vill söka upp, han vill hela, han vill läka. Han vill förbinda såren. Det är så fantastiskt och så stort att vi får berätta om det här. Och nu ska vi sjunga en sång utav Åke Samuelsson. Det brukar vi ju alltid ha med nästan varje sångsamling. Han skrev så många fina sånger från sitt hjärta, från sin egen upplevelse. Och den här sången, den börjar så här. Jag kan aldrig glömma när jag fick frid med Gud. Och det är en viktig upplevelse som vi kan få göra, alla som vill. Jag kan aldrig glömma då jag fick frid med Gud och det klädde jag till slut som en Jesu Kristi brud när mitt hjärta rena blev ut i Jesu dyra blod och han gav
när vi sjöng den här sången, då tänkte man ju osökt på den 23 salmen. Visst är det så? För han säger ju David i den salmen, att om jag och vandrar i dödsskuggans dal, fruktar jag inte ett ont, ty du är med mig. Din käpp och stav, det tröstar mig. Kanske är du i en sån där situation där du känner att nu är det så tungt och så svårt. Han vill vara med dig. Det är det som är budskapet ikväll. Han har omsorg om dig. Han vill beskydda dig i vilken situation du än är. Och han vill vara med dig och leda dig ända hem. Vi sjunger det också i den här sången. Att vi ska få möta Jesus i härlighet och makt. Nu ska vi sjunga, nej vi ska få lyssna till två bibelord till innan vi sjunger en också en väldigt fin sång. Och det är Nils Arne som läste första. Och jag läser från Johannes 10 kapitel, vers 14 och 15, i Jesu namn. Jag är den gode herden och jag känner mina får och mina får känner mig. Liksom fadern känner mig och jag känner fadern. Och jag ger mitt liv för fåren. Amen. Mm. Och i samma kapitel fortsätter Jesus och säger de här orden i vers 27-28. Mina får lyssnar till min röst och jag känner dem och de följer mig. Jag ger dem evigt liv. Och det ska aldrig någonsin gå förlorade. Och ingen ska rycka den ur min hand. Vilken trygghet, vilket beskydd, vilken omsorg. Och nu ska vi sjunga en sång som är väldigt fin. Som vi har sjungit flera gånger. I Herrens händer. Där får jag vila, där är jag trygg. Och det får du också göra. Thank you.
prisat för ditt underbara namn. Att i dina händer, Herre, får vi vila. När det stormar, när det är besvärligt och svårt, Herre, så har du sagt att du går framför. Och du håller oss i handen, Herre. Och du öppnar en farbar väg, Herre. Det är så fantastiskt. Tack för att du hör oss när vi ropar. Nu ser du, Herre, alla som har lyssnat ikväll. Du vet vad den var och en behöver. Till ande, själ och kropp. Och jag ber dig, Jesus, rör vid dem alla. Låt dem få känna att du omsluter dem. Med din kärlek, med din omsorg, med din underbara tröst. Tack Jesus för att du hör bön. Och att du är med och du bär och du lyfter och du välsignar. I Jesu namn. Amen. Jag ska läsa två bibelord innan vi sjung den här nästa sång. Då ska jag ställa ifrån det gitarr. Jag nämnde i början av vår sångstund om liknelsen som Jesus berättade om det här fåret som hade gått vilse och som herden sökte och sökte efter tills han fann det. Och jag tänker så här att det är väldigt viktigt för oss att vi vet våran situation, hur den egentligen är som människor. För det är väldigt lätt att man kanske drar liksom ett slags skimmer över mänskligheten. Men jag måste få läsa för dig vad Jesaja, som levde 700 år före Jesu födelse. Han profeterar och så säger han så här. Vi gick alla vilse så som får. Var och en gick sin egen väg. Men all vår skuld la Herren på honom. Och då var det ju Jesus han tänkte på. Men det är viktigt om vi ska förstå hur värdefullt det var att Jesus kom. Och det han gjorde för oss på korset. Hur viktigt det var för hela mänskligheten och för dig och mig och oss. Så måste man ha klart för sig vad var vår utgångspunkt. Jo, det är precis som Jesaja säger. Vi gick vilse. Precis som får kan gå vilse om de inte har någon herde. Var och en ville gå sin egen väg. Och jag tyckte det här är så typiskt för vår tid. Människan vill gå sin egen väg. Från det lilla barnet och upp i vuxen ålder. Och även när man blir äldre. Jag vill bestämma själv hur jag ska göra. Jag vill bestämma själv hur jag ska tro. Och det är klart, det har man rätt att göra. Det ser vi ut över världen att det är. Människor har många olika trosuppfattningar. Men man måste samtidigt fråga sig, bär det ända hem? Eller är det bara någonting som jag liksom bedövar mitt sinne med medan jag är här på jorden? För det är ju så att du och jag är evighetsvarelser. Och det kom en dag när vi går över gränsen och möter evigheten. Och då beror det på vilken herde man har följt. Och Jesus talar om den gode herden. Och han talar om den herde som inte får ens rätte herde. Han överger dem när han ser att vargen kommer, till exempel, säger Jesus. Och du förstår, det är så idag också. Det kan gå väldigt bra för många människor. Men när det kom till kritan och det blir kris och det blir problem och kanske man ser nästan döden i vit öga, då finns det ingen där. Då är det man har hoppats på och litat på i sitt liv, då är det borta. Men det finns en herde som är värd att följa. Och tänk, all vår skuld la Herren på honom. Det är ju helt ofattbart, så stort, att varje människas skuld tog Jesus på sig. För att vi skulle få frid och evigt liv.
Alltså det är så fantastiskt och det är så viktigt att vi förstår vårt behov. Det står också på ett annat ställe så här. Alla har syndat och är i avsaknad av härligheten från Gud. Och i en annan översättning, man saknar gemenskapen med Gud. Därför att det var någonting emellan där. Men då kom Jesus och han plockade bort det som var liksom barriären, det som, var, som skilde oss från Gud, från gemenskapen med Gud. Och det lät väl så stort. Och så skulle du få höra det andra bibelordet. För det var ju som, du, som Jesaja sa, att all vår skuld bar, la Herren på honom, på Jesus. Och då står det så här i Nya testamentet. När Jesus hade kommit och dött och uppstått, då skrev Petrus i han som var Jesu lärjunge. Och våra synder bar han i sin kropp upp på korsets trä för att vi skulle dö bort från synderna och leva för rättfärdigheten. Och genom hans sår har vi blivit botade. Och så kom det fina ordet. Ni var som vilsegångna får, men nu har ni vänt om till era själars herde och vårdare. Det är så stort. Tänk att det finns någon som är våra själars herde och vårdare. Tänk vad många som har problem med sin själ idag. Man är orolig, man har ångest, man är förtvivlad, man ser ut över världen och tänker hur ska det gå. Och man försöker kanske att ordna till det på det ena eller det andra sättet. Men vi vet att det finns bara en som förmår att göra det fullständigt. Och det är han som är våra själars herde och vårdare. Och nu kom frågan då. Har du vänt om till din själs herde och vårdare? Du var också ett vilsegånget får, precis som vi allihop. Även om man har en putsad fasad och allting är väl beställt i människors ögon, så i våra hjärtan är det kanske på ett annat sätt. Men du kan få vända om också. Och vi har en så fin sång som vi ska sjunga nu. Den heter så här, det börjar så här. Jag har beslutat att följa Jesus. Om andra tvekar vill jag dock följa. Står i nästa vers. En vers ytterligare. I sorg och sjukdom jag går till Jesus. Och så står på slutet. När Jesus kommer jag går till himlen. Det är det som är vårt mål och det tror jag att det vill vara ditt mål också. Det tror jag absolut. Så nu kan du få sjunga med oss i den här enkla sången. Jag har beslutat att följa Jesus. Jag har beslutat att följa Jesus. Jag
Absolut, eller använda kanske andra bönord som man har lärt sig. Men vi brukar be den här tillsammans, och vill du så får du så gärna göra det. Och vi vill verkligen uppmana till att ta ett beslut, att följa den gode herden, han som har omsorg om dig, han som vill beskydda dig, han som vill ge vägledning. Det är den bästa att följa. Vi ber tillsammans. Jag ber först och så kan du be med mina vänner här. Så får du lite stöd också. Gud, nu kommer jag till dig. Gud, nu kommer jag till dig. Jesus, jag tror att du är Guds son. Jesus, jag tror att du är Guds son. Och att du dog och uppstod för mig. Och att du dog och uppstod för mig. Förlåt mig alla mina synder. Förlåt mig alla mina synder. Nu öppnar jag mitt hjärta. Nu öppnar jag mitt hjärta. Och tar emot dig. Och tar emot dig. Som min Herre och Frälsare. Som min Herre och Frälsare. Tack Fader i himlen. Tack Fader i himlen. För att jag nu är ditt barn. För att jag nu är ditt barn. Amen. Amen. Vi önskar dig verkligen Guds välsignelse om du var med och bad i den här bönen. Himlens änglar har fest nu. För en enda som kom och tacka och ta emot. För den blir det glädje och fest i himlen. Det sa Jesus. Nu ska vi sjunga till sist den här kören eller sången. Som är så enkel. Så där kan man lära sig direkt. Halleluja, halleluja är den första versen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
sin hand och säg följ mig. Det är det bästa val man kan göra. Precis som vi har sjungit de här sångerna. Han fann mig. Jag kan aldrig glömma när jag fick frid med Gud och i Herrens händer till exempel. Nu sträcker han ut handen till dig och till oss var och en och så säger han följ mig. Och det är det säkraste och det tryggaste om vi vill nå målet en dag. Och vi önskar dig verkligen Guds välsignelse och tack för att du har varit med oss. Och både lyssna och kanske sjunga med oss i några av sångerna också. Allt gott från Herren önskar vi dig i fortsättningen. Tack ska ni ha.